Välkommen till Kista, Linköpings motorstadion. Börjar med ut på start och mål, som är den korta rakan av två på Kista. Kommer köra några varv och försöka beta av kurvorna allt eftersom. Kan inte tala varje varv, men här har vi sett. Så heter så av en uppenbarlig anledning. Ner crosskurvan är den här lilla högfartsknixen. Det ligger en crossbana här till vänster, så det är antagligen därför den heter så. Kartmarkurvan som är lite speciell, man gör en liten raksträcka här på slutet. För man kan inte bromsa riktigt effektivt om man liksom följer svängen. Den leder ut på långrakan, så det är viktigt att få med sig fart genom den där tajta början. Här är vi långrakan, som också har en högfartsknix som är ännu snabbare. Och så en bromsning till det parti som heter rondellen. Här är lite guppigt just nu. Här inne i rondellen som är lite grann av en körövnings. Plats då. Lite kufrig och ganska sakta, så man kan stå på där. Här är en långsam sväng som är lite jobbig. Ut på sista kurvan och ut på start och mål igen. Right, det var ett varv. Nu kör vi några varv, ska vi se. S1. Det här är ett bra ställe att faktiskt börja lära sig att trailbreaka in. Alltså bromsa in försiktigt in i svängen. Hamna mitt i banan där, växla över till höger. Sluta på curbsen där och sluta på curbsen där. Crosskurvan är en snabb bil, så får man se till att ta den rätt. I en lite långsammare bil så är det bara att stå på igenom den. Raksträcka ut mot kanten, tar på kurvan. Ut på rakan här nu, kurvsen, och så hamnar vi ut på den här lilla extra asfaltsfläcken till vänster. Om du kör om någon på rakan och ligger i högerfil här och har en snabb bil, så kan det bli lite jobbigt med den här svängen. Den lilla knixen, högfartsknixen, är lite läbbig om det går riktigt fort och man ligger fel. Går det lite långsammare så är det bara att stå på där också, helt enkelt. Right. Den här långsamma svängen går ordentligt till höger där, för att hamna på den lilla curbsbiten där till vänster. Sista kurvan och start och mål igen. Här kommer bilarna ut här vid parasollet och man får ett öga på när kommer bilen. Bromsar man in om man vill. Mitt i banan där, växla. Och så tar det in till högerkanten ordentligt. Och då hamnar du precis på kurvan där. Som sagt, den här torparkurvan är lite speciell. Man gör en raksträcka, någorlunda raksträcka. Så, bromsar ut till kanten. Kan man ha med sig ordentlig fart genom högen här. Vilket är viktigt för att få med sig fart ut på rakan helt enkelt. Om jag nu tänker mig att jag lägger mig till höger här, för att jag har kört om dem. Det blir plötsligt den här knixen en sväng istället, och det är precis när man ska bromsa. Så det är tål att tänka på, så man inte blir överraskad bara för att man kört om en bil, så blir det plötsligt helt annorlunda än andra gånger. Tajt vänster, curbsbiten där. Ordentligt tajt på curbsen här. Och så hamnar du ut där. Har du bakhjulsdriven bil och inte har antispint, och så är det lätt att man gasar på sig ut där och faktiskt snurrar. Om du inte trailbreakar så går du in ganska sent. Nu missade jag lite grann där, men så, och så växlar du över till höger. Men se till att komma där på curbsen och här på curbsen, det är det viktigaste, så du får fart ut på den här ganska snabba partiet ner.